Hej och välkomna till Hej ytterligare och välkomna till avsnitt ytterligare. Ja, jag vet inte vad som hände där, men plötsligt så blev ljudet osynkat med sig själv och inspelat två gånger. Alltså det går inte att lyssna på. Jag pratar i mun på mig själv, det är förskräckligt. Så att jag får väl göra någon form av voiceover. Det är bara i början här av videon, det är två och en halv minut ungefär. Sen blir det bättre. Jag vet inte vad jag pratar om nu. Det kanske var viktigt. Jag snackar väl om vad de olika simmarna har i sitt inventory och sådär. Jag vet inte. Jo, Kasper, han var ju gravid antagligen av den här utomjordingen som valde att plocka upp honom och sen bara dra därifrån som, ja, någon form av person dagen efter. Typ så. Men han fick i alla fall en massa frön i förra avsnittet. Nej, mellan de här avsnitten av Evelina som hon hade samlat på sig. Jag vet inte riktigt hur. Så att det han får göra, han får ju gå och plantera dem och så. Men här kom det ju en häst farandes. Den var jättesöt. Så den måste ju Kasper... Liksom, självklart måste han titta på den och försöka bilda någon form av relation med den. Jag skulle ju gå och köpa en häst om jag var som Alvar. Men man kan inte bara köpa en häst när man inte har några pengar. Nu ser jag att han inte har några pengar. De har inte ens råd att bygga ett rum till sitt... De har inte ens råd att bygga ett sovrum. Herregud. Det är ju förskräckligt. Då kan man inte gå och köpa en häst. Eller ja... Det kanske finns de som gör, men jag tycker inte att det är någonting man ska göra. Sen är det ju inte överdrivet lukrativt i det här spelet heller att ha en häst. Vad jag vet, kan man tjäna pengar på hästar utöver att para dem med varandra och sälja avkomman? Om ni vet det så skriv jättegärna i kommentarerna hur man kan göra det. Och här borta här kommer en liten hjort hoppande skuttandes. Visst är den söt? Så otroligt gullig. Nytt, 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 nytt. Den måste man självklart ta kort på. Vad annars? De här korten, de lägger jag upp på Patreon ibland. När andan faller på, så att säga. Men om ni skulle skriva i kommentarerna, det här korten måste du lägga upp i Patreon. Då skulle jag definitivt göra det. Så att om ni vill ha korten så gå in på min Patreon och bli medlemmar där helt enkelt. Ja, hej. Jag har ju lite otur med tekniken kan man säga. Men nu ser jag att jag bara spelar in med en mikrofon. Jag tror jag har spelat in med två mikrofoner förut också. Men det har liksom blivit så här stereo fast det har varit synkat. Men nu blev det inte synkat. Jag fortsätter avsnittet. Sorry for the technical problems. Just det, här kom den till villhäst. Låt den också få sniffa på din hand. Ja, men kan man tämja de här hjortarna? Varför då? Alltså, vad ska det vara bra till? Oj, Kasper kommer att vara tvungen att fara runt jättelänge. Eftersom han sköter ju om trädgården först. Alla djuren springer iväg och sen... Hey YouTube! Hey YouTube! Varför säger han så? Det är ju jättekonstigt. Åh, fin häst. Vild häst. Har han någon relation till den här eller? Den andra hästen verkar han redan känna. Vilken häst är det här? De heter ju vildhäst allihopa, men jag vet inte vilken. Är det den här eller det måste ju vara det? Han har ingen relation till den. Åh, fin! Åh, jag önskar att det var lite snabbare att tämja de här, för det här går ju typ inte. Vad gör du nu, Kasper? Aha, och så är han ju trött ju. För att jag skulle ju avsluta efter att han hade gått och lagt sig, jag hade tänkt. Men så blev det inte så. Så att, okej. Okay. Spring runt. Sådär. Evelina står och gör pannkakor. Nej, våfflor var det. I ugnen? Gör du våfflor i ugnen? Va? Gör ni våfflor i ugnen? För det gör inte jag. Jag gör dem på spisen ovanpå här. Men Evelina gör dem tydligen i ugnen. Och så vill hon kyssa Kasper. Plocka fem vildblommor. Jag undrar vad det blev av den här stackaren. Går det bra för dig nu, Kasper? Ja. Han springer ner på stranden och tittar på hästen. Oj, hoppsan. Men vad gör ni hästarna? Det ser ut som att de så här. Jag vet inte. Det ser ut som att de försöker använda den här byggnaden. Jag vet inte. Hästen är ju liksom i här.
Nej. Jag tänkte så här, i Sims 4 så kan man hålla en skift så går det fortare att flytta kameran, men det verkar det inte fungera på. Sims 3. Vad gör... Oj, jaha, han är redan på skolan, den här killen. Han är duktig och fin. Just det, alla wormholes och sådär är i källaren, läste jag, i den här världen. Ja. Men varför skulle man inte ha en skola i källaren för? Där försvann han. Men vad konstigt, varför... Jaha, okej, nu fattar jag. Så här är det. Skolan ser inte ut så där. Den ser ut så här. Och så har de satt hela den här jättestora skolan där nere. Ja, spännande. Titta på en hjort vill han göra. Och titta på en vildhäst. Fånga en sköldpadda. Det är bättre än att köpa en sån här fånig kruka. Kasper fortsätter att titta på sina underbara hästar. Om man tittar på dem tillräckligt länge så kan de bli tama. Det är lite konstigt. Men så är det. Han har ju lite relation till den här kusen. Så att när han vaknar kanske han kan mata den med äppelfrö. Jag vet inte. Han vill också göra en slushstrut igen. Är det långt kvar till hösten eller? 2 dagar. Titta på en hjort vill han göra. Åh, han vill myspysa med Evelina. Ja, det vill han. Det är vad han vill det. Evelina är nu färdig med sitt lagande av mat och har stoppat in det i diskmaskinen, eller? What? Var är maten? Vad gör du? Oj, här fanns det ju massor med mat. Aha. Ost. Kan du plantera ost? Just det. Visst är det så här att om man... Åh, herregud. Om man har jättehög trädgårdsfärdighet så kanske man kan plantera ost. Men Kasper har inte det än. Så han får med sig ha osten i kylen som vanliga människor. Så ska han sova. Så där. Men du kanske skulle kunna ta och bada katten sen. Bada lite fort då först. Och sen så kan hon bada katten så att den blir av med sina loppor. Ser man att den har loppor eller katten springer runt här. Kisse, kisse katten. Alltså den är så söt. Han försöker springa ifrån sina loppor verkar det som. Kissen. Oj. Hallå. Så gullig. Om man har massa kattbilder när det är färdigt. Men så loppig. Men annars mår han ju rätt bra. Förutom att han har loppor så mår han bra. Så här, vi snabbspolar tills... Nej, det ska vi inte alls göra. Vi ska snabbspola tills Evelina är färdig här. Du får ju... Ringer jag på... Kan hon inte rensa det här? Det syns blåsa för full för att göra det här. Åh, ja. När karn sover... Nej... Kasper, skärp dig. Du måste laga toan. Din fru kommer kissa på sig. Det kan ju i och för sig inte riktigt hjälpa. Så. För att han är upptagen. Han måste gå och mata den här hästen med grödor. Det är helt nödvändigt. Det är viktiga grejer. Kolla havet liksom. Oh, nice. Det här gillar jag inte med kameravinklar. Varför kan jag inte få se? Hej hästen, vill du ha lite mat? Nej, jag vill inte ha mat. Nej. Det var ju tråkigt, nu går vi hem igen. Vilken konstig väg du tog, Kaspar. Alltså, snart så döper jag om honom till Kaspar. För att jag säger ju tydligen det hela tiden. Jag har ingen aning om varför. Det är något... Ja. Och här, nu har det stått en massa saker här igen. De har sett en hjort allihopa. Alva Mörk såg en vildhäst för första gången. Kasper såg en hjort för första gången. Har de inte sett en hjort en gång tidigare? Ett äpple om dagen. I områden har äpplen mystiskt fallit till marken innan det mognat. Det gör att restaurangen inte har tillräckligt med äpplen för att baka sina specialrätter. Du måste odla 3 äpplen av fin kvalitet eller bättre. Och leverera dem till restaurangen. Du får betalt för grödorna. Vill du acceptera? Ja. Han har inga äpplen. Men han försökte ge bort ett äpple, men då är det ju ganska bra om vi planterar de här. Frågan är ju om man kommer hinna, för alltså många av de här utmaningarna är ju så att det finns inte en chans att hinna ens. Så vad är poängen ens? Ingen vet, men han får... Oj! Oh, det flög förbi en massa fåglar. Alltså det är ju så himla fint. Kolla vad fint det är. Oh,
Här är träd som är i vägen. Så. Så där. Nu ska vi se. Åh, jag kan inte vara här. Jag måste... Så. Det här är ju supernice. Tänk om de hade haft ett fungerande hus också. Då hade det varit finare. Ännu finare liksom. Någon gång ska jag göra färdigt deras hus. Men det går lite trögt med penginsamlingen kan jag ju tycka. Vi ska sälja grödor sen när det går. Betala räkningar. Det är lite långsamt här att sköta om trädgården. Men man kan ju snabbspola som tur är. Här kommer en kvinna springande. Vem är du som springer förbi? Alvina Essestav. Bjud in. Hon kommer väl tillbaka när hon har varit på stranden färdigt. Troligen. Nu kom Alvar hem. Vad bra, vad vill du göra? Du vill titta på en hjort? Ja, det orkar inte jag. Du får titta på den om du hittar den. Men han kan titta på den här vilda hästen. Och den där också. Titta på dem. Just det, för det vill han. Och sen vill han umgås med en övernaturlig varelse. Har han inte lyckats med det? Nej, det var inte. Och så vill han fånga sköldpadda. Hur ska vi lyckas med det? Det kanske finns några sköldpaddor, men det är bara insekter överallt. Men inte gå hit. Fånga. Men han ska ju också... han kan inte plocka upp frön. Jag blir knas i huvudet av det. Han kan äta den här svampen. Alltså, gör inte det. Hittar ni svampar ute som ni inte vet vad det är? För det här vet inte jag vad det är för någonting. I och för sig det är en champignon. Du vet jag vad det är. Så nu tänker Alvar äta den. Men ni ska inte äta svamp ute. För det kan vara giftigt. Man vet inte. Så, sen kan du gå hem. Var är du någonstans? Vad gör du? Ja, han ska cykla efter de där hästarna. Okej, gör det. Det blir jättebra. Evelina, titta på hästarna. Och Kasper är äntligen färdig med sin trädgård. Han har fortfarande inga äpplen, såklart. Men, hej hästen. Gillar inte du mig, eller? Nej, det verkar ju inte så. Just nu så håller Kasper på att springa efter ett fruntimmer. Just det, han var ju trött. Jag glömmer ju bort. Han kommer ju svimma någonstans långt ute. Vad gör du? Evelina Mörk kunde inte hålla sig längre. Hon fick just lite problem med blåsan. Hon kommer alltid att minnas detta som en läxa i hur mycket hennes blåsa rymmer. Kasper Mörk plockade fram skiftnyckeln och hammaren och lagade toaletten. Vi har så mycket gemensamt. Jag skulle vilja lära känna dig bättre. Hallå, vad är du för en frästerska? Kommer du här och försöker sno Kasper från Evelina? Shit, vad det kliar i min näsa. Vad är det här? Hon har någon sån aura. Aha, okej. Okay. Men då får han väl typ... han kan skicka... Alltså, du har en fru. Seriöst. Har man gift sig får man väl hålla sig till den sen. I alla fall i Sims-världen. Jag menar, i verkligheten kan ju saker hända. Men de här har ju en bra relation. Just det, det finns ju ingen... Det finns ju bara en dimension på relationen här. De tycker om varandra. Punkt. Oj. Jag har träningsverk på att ramla för att jag fick ju slut på energi i mitt stackars ben. Vad gör du? Ät resterna av våfflor. Jag vet inte riktigt vad de håller på med. Men kan verkligen inte katten typ jaga? Jag vet inte hur man gör det. Vet ni hur man jagar med katten? Jag vill att den ska jaga. Men den kanske inte kan det. För jag vill att den ska fångas av möss och sådär. Men... jag vet inte, den kanske får några färdigheter. Har den färdigheter? Nej, ditt husdjur har inga färdigheter just nu. Du kan lära dig nya färdigheter genom träning med simmar, lek med föremål eller interaktion med andra djur i världen. Det kanske finns något man kan köpa som är bra för sånt. Fast det har vi inte råd med. Men den här kanske hypnotisk, förtrollande, vinglig. Den ger underhållning. Ja. Okej. Okay. Vet du vad? Du får faktiskt ta och gå och lägga dig för du håller på att dö av sömn. Men han var ju tvungen att gå upp förut för att laga toaletten. Så att, vad gör du nu? Ja, han går in i rummet där. Alvar hittade just lite silver. Värdet är 31. Vad har du nu då? Kan man sälja de här eller? Okej, jag vet inte om man kan göra något bättre med de här skalbaggarna. Om ni vet det så får ni jättegärna skriva i kommentaren. Skriva en kommentar. Och så säljer jag allting för att alltså, vi måste få ihop pengar på något sätt. Var har du fått den där boken ifrån? Var får de böcker ifrån? Alltså, och sen är det så här, ska jag sälja den här boken? Den kostar 1240 simoleons. Då har de råd med ett sovrum. Men jag blir så här,
Är det något special med den så här? Nu, han kan inte ens läsa den. Det är väl för att han sover kanske. Jag vet inte vad man ska göra riktigt. Han är skitig också så han får bada när han vaknar. Tänkte just fråga, har du gjort läxorna Alvar? Men det fixar han själv. Det är bra. Gör läxor. Yes. Och Evelina snackar med den här Alvina. Hon har Alvar och här bor, här heter romantisk. Oj. Vad gör du? Hon är ju värsta häxan. Hon bara plockar fram. Hon är en häxa. Hon har förhäxat Kaspar. Det måste vara, det är den enda förklaringen. Det tror jag. Nu försöker hon förgifta Evelina här med några förtrollande äpplen och grejer. Alltså, ät inte de där Evelina. Akta dig för den där kvinnan. Hon verkar vara, hon är inte bra. Åh, vad den här diskmaskinen låter mycket. Ja. Okej, men vad är klockan? Klockan är 8 på kvällen. Inte dags att gå och lägga sig. Få tag på ett elixir. Hur får man tag på ett elixir? Oj, vad mycket tomter det faktiskt finns här. Jag bara, det finns väl inga tomter, för jag har ju tankat en värld som är typ tom. Men det är ju fullt med tomter här. Men jag vet inte vad man kan köpa ett elixir. Jadalm. Rain har gått ut för tillfället, jaha. Kvarteret djuradoptionsbyrå. Jag tänkte så här, är det inte rabatt på snabbköpet eller hur det var? Vart har vi det ens? Ingen är hemma. Här. Nytt och fräscht snabbköp. Handla mat. Gå dit och handla mat. Alltså de har inga pengar men vi kan ju kolla om det finns någonting som man... Ja, jag ska gå dit. Jag springer allt vad jag orkar. Jag tänkte man kan ju gå dit och kolla så här vad som finns. Man behöver inte köpa någonting bara för att man kollar. Titta gratis och så vidare. Så där kan man köpa en guldfisk. Tofu. Det är bra grejer. Alltså jag vet inte vad man ska... Korv. De har ju säkert de här grejerna hemma redan. Honung. Vad ska vi med det till? Jag vet inte. Åh, man kan säkert laga några så här jättefantastiska saker om man har rätt grejer. I don't know. Födelsedagstårtan, födelsedagsinfernot. Den ska vi ha. För att Alvar fyller ju snart år. Och då så kommer vi ändå behöva den där. Så, nu får du gå hem igen. Me thinks. Men, vänners hem. Här bor vi, ja. Här är våra grannar som vi känner. Alvina har gått ut för tillfället. Det är faktiskt bättre i Sims 4 för där står det vart de är. Så kan man gå dit och träffa dem. Köp en biskötarbox vill hon göra. Det gör vi istället för den himla elixiret som vi aldrig hittar. Men det är nog ganska dyrt. Och undrar vart man köper det. vem vet vad man kan köpa det. Här finns i alla fall ett hönshus. Det kostar 1500. Man kan köpa ett Solansblock. Ja just det, här finns det ju gnagarterrarium, ormterrarium. Det skulle man ju då ha köpt till den där ormen som smet iväg. Sköldpaddsterrarium, ödleterrarium. Men insekter då? Nej, inte. Drakägg. Vi kan föda upp drakar. Kan man det? Kan man para dem med varandra? Jag vet inte. Vad letar du efter egentligen? Ja just en bikupa. Det måste ju ändå vara utomhus. Det är inte en transport. Trädgårdsprydnader, det borde det ju inte vara. Här är den ju. Fru Stingslis biskötarbox. Kostar 275. Det har hon inte råd med ännu. Men nu vet vi vad den är. Jättebra. Men då kanske du skulle ta och... det var för att jag köpte honung. Då blev hon intresserad av bin säkert. Men hon får ju plocka upp saker från marken då. Och tjäna lite pengar så att hon kan skaffa sig den här biskötarboxen. Plocka 1000 sköna. Och på så sätt så kan hon bidra till familjen. Vad är det där borta ens? Fånga. Nej, den får inte du fånga. Den vill Alvar fånga. Fånga den. Så. Och hoppas han lyckas då. För att han vill ju fånga en sköldpadda. Bada färdigt. Fort. Skynda dig. Vad jag är trött. Ja, men det är sköldpadda borta. Skynda dig. Hallå. Kom igen. Men du springer fel, Alvar. Vad var den? Var den här borta, eller? Ja, är det så här nu att han kan inte springa dit för att han är ett barn. Gud, så irriterande. Försök en gång till, men jag tror inte han kommer kunna göra det. För att han får inte lämna tomten eftersom han är ett barn. Så han bara springer hit bort på ett jättekonstigt sätt. Och sen går han hem igen. Följ efter Kasper. Ja, det är väl en bra idé. Han ligger ju och sover. Ja.
Okej, då får vi väl se om den är kvar imorgon då. Helt enkelt. Nu är även Evelina trött. Hon har skaffat sig lite frön som vi kan sälja. Eller ge till Kasper, jag blir ju så här. Men vi har så mycket alruna redan. Den var dålig. Den säljer vi. Ja just det, de kan vara av olika kvalitet också. Just det, tofu. Kan vi lägga den i kylen. Det där tycker jag egentligen är fusk. För att så här, simmarna ska gå till kylen. Det är bara sån som jag är. Han kan ju ta och plocka svampar. Men det är ganska nära att de kan köpa den här, vad heter det då? Bikupan. Du får gödsla först. Så. Han är så här ledsen för att han är hungrig. Och hon är ledsen för att hon är också hungrig. Och han är ledsen för att han är smutsig. Men vi gör så här, att det här är slutet på det här avsnittet. Och så ses vi imorgon igen och ser om vi kan köpa den här bikupan. Och så får ni ha det så jättebra så länge. Hej då!